Every time you feel like you cannot go on, you feel so lost and that you're so alone. All you see is night and darkness all around. You feel so helpless, you can't see which way to go. Don't despair and never lose hope, 'cause Allah is always by your side. Insha'Allah, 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 you'll find your way. Insha'Allah, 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 you'll find your way. Every time you commit one more mistake, you feel you can't repent and that it's way too late. You're so confused, wrong decisions you have made haunt your mind and your heart is full of shame. But don't despair and never lose hope, 'cause Allah is always by your side. Insha'Allah, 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 you'll find your way. Insha'Allah, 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 you'll find your way. Turn to Allah, He's never far away. Jag är så stolt över att vara en del av ett Sverige där människor ställer upp när andra människor är på flykt under en krig och förföljelse. Att se den styrka som finns i det solidaritetsarbete som utförs här i Stockholms moské, i kyrkor, i föreningsliv och volontärer över hela Sverige. Det ger en stolthet över Sverige, men också en idé om vilket land vi kan vara när vi hjälps åt, när vi kavlar upp och gör allvar av våra löften om att ställa upp för varandra. Jag ser som utbildningsminister, lärare och rektorer som sliter lite extra för att barn vars första år varit krig och flykt ska få en ny start i Sverige. Jag ser människor som ställer upp som läxhjälpare för flyktingbarn, människor som börjar jobba med svenskundervisning på asylboendena, människor som öppnar sina hem och blir kontaktfamiljer och på det sättet ger inte bara en fristad åt flyktingar utan också en väg att för människor att göra det här landet till sitt och vara med och bygga Sverige. Det är det som kommer att förena oss och det är det som bygger oss till det starka land vi kan vara. Jag är väldigt stolt över det arbete som görs och jag är oerhört glad, tacksam för varje liten insats som alla människor i det här landet gör. Inshallah, inshallah.